Men det som ikke skilje, det samstarv i privata utleggere skal være ensbetydende vi at man lovgjør at et allmänt bostadsfälla det skal få fortjeng, men treiten at andre privat eller utleggere skulle være vi. Gosse sjálvstøvut til fjellet, til allmänna bostadsfjellet, at man ikke kan disponera i en krono, utan ånder vi, og de ånder som vi, de vilja ha avkast. Det tar parstene som setter i verden til å få avkast. Det pura naturligt. Så det du ikke sutja som nekka epokegerande som så. Jo, det epokegerande kanskje vinnepolitiskt at man sier man lovgjør allmänt og privat sammen og sier til allmänna spyte så snakka millioner i kassan og så kan det privata lukka som bestemma. Det kanskje nytt. Du ikke sutja at det den enaste måten man kan få det privata vi. Det gonger i min forstand, det må jeg sige. Og hitt et allmänt bostadsfälla til setter verna til att bygga boiliga leiebostäder. Det till att nökta en bostadstörv. Och vi har upplysningarna här som säger att man har ett avkastkrav i det av mellan 3,5 till 4%. Visse till avkastkrav vi hackar 1%, så hackar leien 20%. Hackar det 2%, så är det 20% hacking och leien. Och det tål som upplyst för nämnden och det må man så kunna förhålla sig till. Tog skilje ikke at hatt den eneste måten man kan gjøre det på.